Annika, kom närmare och sjung här så vi får lite musik här på filmen också. Annika, sätt här framme en gång istället. Vi gör det. Kom här i Australien, hon är sjungen. Mm. För alla redan var.
jag... Är det så? Ja, det får man lite. Det får nog fortsätta liksom bra på det. Jag tror att det är avstängt här borta till höger man stänger ner. Det är massa... Den här skolan är himla gott i. Ja, så det här? Ja, jag har också gått här. Ja. Här är skolan. Kan du luta huvudet bakåt lite? Ja, just det. Okej, fint. Tack. Ja. Vi ska bli höger här borta. Nu kan du köra över. Frävligt här framme så att jag... Ja, vi blinkar snabbt. Metallverket, min pappa jobbar där. Ja, vilket? Metallverket. Jaså? På första stället då. Här får vi åka. Ja. Här ligger själva centrum. Ja, just det, jag känner mig. Nu är det nymålat, renoverat. Ja. Det här huset, hon var, hon går där. Var är ni går där? Här är Josef. Jaså? Ska vi stanna bilen någonstans? Vi går väl det kan vi också. Ja, vi tittar på gården, känner jag. Ja. Då går det nog igen. Filmar den där fönstret de har bott i. Inte den här porten med nästa bort. Var den där porten där? Ja, den där porten bodde vi. Ja. Titta på gården lite. Ja, det är där. Bilar. Kom igen. Kom då. Kommer det en bil? Hur går det? Vad är det här? Det står kvarteret Josef här. Okej. Vad kul är det här? Vad är borta nu? Borta. Han ska, vilket fönster? Där. Ja. Hon bodde i den. Hon bodde i det. Där. Där. Alltså, de har ju andra fönster nu då. De har ändrat. De har ändrat, ja. Förut var det källare också, att vi går ner. Det var lätten ner i källaren. Alltså. Det är borttaget här. Alltså, ved. Vad heter det? Vad heter det? Vad heter det? Vad heter det? Ljud på. Här var det ju titta in andra, var det andra baracker ute? Jo. Det är ju försiktigt ställning. Jo, jag klättrar upp på taket på den där vid. De stora barackerna på här, eller? På så här vedbider. Jaså. Vi var ju stora. Nej, det var där nere, där borta någonstans. Det är ja. Ja, ja, det var så. Ja, vi. Det finns kvar i husen, nyrenoverade. Det är kul att de var då. Hur gamla skulle de vara här? Jag vet inte hur gamla de kan vara. Det finns fast en byda. 1913. Det stod på det skiten. Det stod på skiten, ja. Det stod på skiten, ja. 1913 av John Åkerlund. Ja, 1913. Ja, det är fast här. Ivar och Kåre heter det. Jag tror det är Ivar som låg där borta, så Kåre det här. Hade vi krig med någon som bodde på andra gården. Ni är på tättrum då. Okej. Ja. Och bussen bakom. Nej, inte på någon varuhus. Då slår du väl... Vi vet hur det landar blir. Med låga parkeringstak. Ja. Unga liksom. Jag vet inte vart vi kommer här. Vi är avstängt alla gång. Kan vi köra runt till vänster igen då? Ta en annan väg. Här har vi parkeringstak. Här står det, Australien vill ha. Där!
bilen. Ja. Jag ligger i maskinen. Han åker iväg. Kan få en parkerare. Han har slått åka iväg. Han ska åka iväg nu. Kan du vända bilen? Han hade nycklar, han tog på sig handskarna. Ja, jag vet inte. Det är svartån där. Ja, svartån heter det. Svartån, ja. Nej, därför är den så svart. Men det är brun. Ja, det är konstigt. Kan det vara brunlån? Stadshuset vänster. Och så det är stadshuset här till vänster? Ja. Ja. Här är gråa. Ja. Nu känner man att det är hårt. Det är ganska hårt. Ja. Det är det faktiskt. Jag fick det uppleva lite halka här. Ja, just det. Först man halkar i sanddynerna. Ja, det gör man här också. Ja. Ja, åkte han iväg nu? Fort Transit i... McDonald's.